Här ska vi ta en titt på en hiss här. Oj! Det gick upp med henne. Ja. Det gjorde det. Så här är knapparna då. Oj, den gick. Ska du åka här med? Ja, hänger du med morfar då? Nej, jag ska. Nu ska vi åka hiss. Men det var konstigt nog en pall här i morfar. Ja. Jag tar en tur upp och ner då. Ja. Det släppte dörren då. Den stängs den. Vi ska åka upp och ner här. En Nami från 2007. Nu ska vi se. Håll inte i dörren. Nej, den gick ju i affär. Titta, nu ska vi se. Nu åker vi upp. Först den här typen. Nej, titta, den gick inte där. Bad fail. Titta, den gick inte. Den åkte upp en millimeter. Nej, det är fågelfaff här. Den måste sitta i tråd. Det spinner väl. Ja, svinne. Kanske måste jag dela extra. Ska vi kolla namnen gårna? Telemanico. Hur gick det? Ja, då gör vi ett test. Vad häftigt, det är en sån här utomhus hiss. Ja. Finns även kvar det ems. Du vet att den funkar, eller? Ja. Man ska hålla in. Ja, den är knepig. Ja, jag vet inte. Så, nu går vi till. Ja. Jätteknep, man måste. Så. Det. Man måste lyfta upp den nu. Lyfta den lite så här. Lyfta upp den. Så, en jätteknepig. That's it!